ingenting. Ja. Vad har du själv gjort idag då? Jag spelar golf. Hur länge sedan du följde med ut och spelade här, Marcus? Ja, det är sosigt att spela golf. Vad sa du? Det är bara socialdemokrater som spelar golf. Jaså? Hur går det? Ja, för att de går på bidrag. Och då har de massa tid över att slappa på och då kan de ta på sig sin sosikostym och gå ut och spela lite golf för att känna sig lite fina. Jag kan garantera det. Man, går man på socialbidrag i Sverige så har man definitivt inte råd att spela golf. Det är bara bullshit. Alltså, det finns inget annat land i världen som är så lätt att leva på staten som det är i Sverige. Lilla gumman, du kan väl äta lite? Alltså, jag menar, vi uppmuntrar det till det. Alltså, det första man lär sig när man föds är att man ska suga ut pengar i de som har några för att slippa känna några egna. Ja. Skål!